Ja, då håller du där. Så håller jag här. Så kör du uppåt. Så drar jag. Sen brukar de säga så här att när det börjar ryka så måste man sluta. Det är isocyanat i det. Det var därför jag blev här. Ja, för man ska undvika att ha det för varmt. Ska det inte ryka? Det ska helst inte ryka, för det är giftigare. Nu är det på YouTube här, va? Ja, YouTube. Det vet inte. Vi har mycket poliser på YouTube som gör fel. Man ska ha skyddsglasögon, man ska ha nasadräkt, svetsvantar. Helst ska det vara i rummet bredvid också. För säkerhets skull så ingen kan vara större. Är vi igen så vi kan få in den, eller? Ja, jag kan trycka in den. Du kan trycka in den. Går det? Där har vi den. Ja, rätt. Men du ska ta ut den igen. Då måste vi ta med tråden. Ja, ta med tråden ut där så kör vi. En håller fast där inne. Sen ska jag dra den så här. Faktiskt första gången jag använder detta kittet. För mitt förra kit försvann. Varför gjorde du det? Det brann upp. Glasögon på. Jättatan vad jag så dåligt till dem. Du, de där var där med, eller? Ja, det är bara att knäcka den och så kapar vi. Ja, vi behöver ha lite spelutrymme. Ja. Det var ungefär nu som det fick bära det visst. Ja, det är verkligen. Nu är det jobbigt att återställa. Så vad börjar vi kapa nu? Vi kapar sönder så taket flyger av. Vi kör här. Ja, under rutan. Ja, under rutan. Om du kan köra med den. Men det är den. Vad vi göra sen? Nu ska vi rensa bilen där. Okej, då går vi medan de kapar. Nu ska vi bara plocka ur den för att den ska kapas med olika saker. Allt ska sparas. Allt ska sparas. Morgans idéer. Kiruna Cab. Ja, det är ju vakuumslangen som gör det. Ja, här har det. Vänta, det är en kontakt där. Jag kontaktar med. Mycket lättare att komma åt kontaktstycket när man gör så här. Ännu enklare att såga av. Bara såga av skit. Lite taket ändå. Och det ska du väl inte ha ändå? Man ska ha allt regnsensor. Det hade vi på att jag tyckte väl jag ska göra mig lite innan. Ja, ja. Han är ju inte aplätt. Så Tak säljes till en Dodge. Kiruna Cab. Vi kapar här då? Ja, vi finner på den där. Och sen troligtvis får vi dra den här. Till att börja med. Vi kan ju rulla ut bilen och kapa. Om vi är rädda för att det ska ta eld. Slagit våra tröga huvud ihop och kommit fram till att det är jättesvårt. Men vi har kanske en lösning på detta. Den bilen är bred, det är inte denna. Och jag vill inte kapa upp denna på mitten som är rodden, för det är välvda rutor, svårt, dyrt och går inte att lösa. Jag vill behålla rutan original och jag måste få ut hela bilen. Nej, innemåttet. Innemåttet där vi fäster gummilistor som tätar, det måste ut 18-17 cm totalt. Och det är inte så lätt att bredda en bil. För det går inte bara att bredda den så här, för då tappar du det. Så vi kommer att få göra så här. Vi rursträck här. Jag får dela bilen på 3 delar. Man får dela upp den. Så vi har en yttre, mitten och så yttre igen. Så är det ändå att göra. Och det är där mellan du kommer bredda den. Sätta på den på bilen, sätta på andra sidan.
sätter på mittendelen och lappar ihop det som saknas då. Så nu gör jag reversed breddning. Jag breddar bilen på insidan istället för utsidan. Så folk kommer inte se att den är breddad, för det kommer bli fått från original här. Bara att den är jättemycket bredare än en vanlig. Den är 18 cm. Det är rätt mycket. Ja, men du kommer inte synas så mycket. mycket. En kvinna om 18 är mycket. Det har du aldrig börjat fråga. Nej, jag vet. Det räcker, jag har min måttstock. Vem börjar du kapa då? Moje. Ska jag börja såga? Jag ska göra ett streck här ju. Det är din grej. Fan, det är bara att köra, gå bara åt helvete, inte mer med det. Vi köttar. Den är inte lös. Det är bara att rycka. Det är bara att Nej, vänta. Kapa där. Ja, men batteri! Den lilla biten. Så, då är det fika pojkar. Fika. Ja, vad baggis detta ju. Sätter vi igång igen där fram och så har vi jättelånga dörrar istället. Det är ingen som har gjort innan, Mogge. Innan vi går vidare på bilen nu så ska vi kapa denna. Se om det går att passa in denna. Funkar det, kör vidare på den. Funkar det inte får vi göra plan B eller något. Nej, den får vi komma på efterhand. Jag vet inte varför vi skulle bära iväg den så långt. Nej, men jag tror det kommer bra. Ja, allt är bra. Ställ den här Det finns inga problem, det finns bara lösningar. Sen får vi lösningen. Så nästa gång så... vi är tillbaka strax igen ju. Då ska vi, nu har vi halva P1800 där. Så nu är min tanke då att vi ska fimp eller fimp här. In till kanten här då. Och sen ska vi sätta dit den här, det insteget där. På det insteget här. Det låter väldigt enkelt. Jätteenkelt. Så säkert att dörren hamnar typ, vi går in här så har vi, det är nästa problem, var vi hamnar. Men jag tror, fan det ser bra ut detta. Är glaset halvfullt eller halvtomt? Jag har bara fulla glas. Ja, men det går bra. Det är faktiskt jävligt kul former på den här. Ser man det? Ja, på den här som jag sa, du sa Amazon ett tag och jag sa PV och jag vet inte fasen. Det är ju en P1800. Ja. P800 pottan. Pottan. Pottan! Den måste jag ha ett namn den här. Är det pottan? Folk får kommentera. Eller är det dottan? Dottan. Dot. Den är fortfarande sjukt tung även fast vi kapat av en bit här. Men, Dot 1800. Dot 1800. D1800 kan det bli. Detta är en P1800. Dot börjar jag tänka på bromsvätska. En dot som sitter på en P1800. Eller P1800 sitter på en sån dot. För du vet det ju. Men vad är tanken här då? Vi har börjat kapa lite. Vi fick klura länge hur vi skulle lösa breddningen. För det visade sig att den är lite smalare P1800. 18 cm smalare. Och jag vill inte börja kladda med rutorna. Så det blir att vi fick kliva bilen här. Så vi kommer att få bredda taket. Och det vet vi, det kan vi sen innan. Vi breddar A-stolpen, breddar taket. Och det kommer att bli kanske 8-10 cm per sida. Det kan hända att man kanske kan svänga in lite. Det märker vi. Ja, men oavsett vad så kommer det fortfarande bli lite breddning ut. Vi provade ju hänga upp den här. Ja, den kommer att bli breddad. Men inte där som man brukar bredda. Det kommer att bli breddat där inne. Så bilen kommer att bli låg och bred bakifrån när man ser den.
Och man kommer, vad har han gjort? Det ser bred ut. Det kommer bli så förr. Ja, ungefär. Ja. Ingen kan riktigt fatta, men det är något som har hänt med den. Det är ju ganska kul. Nu har vi ju bara börjat med första biten, så ni ska ju fortsätta tänka här nu och fortsätta på söndag. Vi kapar, sen tänker vi. Så blev det förra gången med. Men nu ska vi väck med baken den här. Den ska fimpas av, för den här P800 lutar ju så här. Den här Dotman gick 90. Det var med ett huvud Det gick rakt ut och det måste väck hela baken där. Så vi har rensat lite kablar där nu, så det ska väck. Så det är mycket kapande nu. Sen är det bra också, som jag menar, nu har vi ju varit ett gäng och funderat och tänkt, och nu kan man få sova på saken, så kanske man har kommit på en annan lösning. Så ni ska ju fortsätta filma på söndag när ni träffas. Någon kommentar, Kondrup? Ja, nu får jag ju städa här efter när alla grisar har varit här. Linus så? Ja, men det är nog så. Konrad, han får städa lite här. Ja, så nästa klipp blir ju från när ni söndagsmäckar, och sen så kommer vi tillbaka igen. Ja, men generellt så ska det kunna gå. Vi har varit lite oroliga över rutan här, att den hamnar ju väldigt mycket längre bak. Så rutan kommer ju faktiskt hamna någonstans här, kommer den att sluta. Så det blir att jag kommer gömma mina ventilationskanaler. Precis som på min roll blir det likadant. Så det går ju att lösa. Det man märker också, det är att rutan, den är ju typ, om man tänker längdmässigt så är den där mycket kortare, och den här är ju väldigt mycket längre. Det är det som är. Mycket högre. Framskärmarna kommer kanske behöva förlängas. Så det får nu lägga snitt likadant och så en litet S här kanske. Och för framskärmen stannar väl här någonstans? Ja, nästan här. Så jag får nu förlänga dem kanske en 5. Vi förlänger hela frontpartiet här framme, inte där huven går ner. Och sen ska jag avancera lite ytterligare på den här. När allting är ihopsatt och färdigt så ska jag såga väck det igen. 1400 har en huv som är så här. Ja, ingenting kommer åt. Jag kommer ha gången så de funkar så man kommer åt det värsta. Men ska jag göra en service eller någonting med elgrejerna så kan inte jag svetsa in det. Nej. Så jag kommer bygga en flippfront som inte är flippad. Så det kommer bli ett stycke alltihopa som man kommer trä in med slag så här. Man bultar fast i änden. För det fick jag lite tips om när jag tittade på en Supra vi lackade. Och den sitter egentligen bara med snabbfästen och sen i bakkant. Så jag kommer göra hela partiet likadant. Så man kan öppna huven, men man ska fortfarande kunna hänga av hela för att kunna komma åt till att serva. Frågan är, då behöver vi inte kapa kanske så mycket här egentligen. Egentligen behöver vi inte göra det. Nej. Bara det kan ligga på som ett skal. Som på en RC-bil. Det är bra, för det är ganska trångt att mecka här inne. Så den som ska mecka här i framtiden vill väl gärna ha plats för en. Jag ska försöka få en V60-grill och bli lite mer böjd. Oj, ska det sitta där? Jag vill ha in... Det tar vi nästa gång. Ja, jag är inte där än. Men jag vill ha in en grill från en ny Volvo. Och lamporna blir moderna. Bak blir lampor från någon kanske S90, Polestar, något sånt. Fortsättning följer alltså. Jag ska inte säga att jag tagit vatten över huvudet. Du har inte tagit vatten över huvudet för att du... Först trodde vi väl det i introduktionsvideon när Matte dog av garv. Detta steget vi är nu. När vi var där med rodden, då kändes det hopplöst. Det är samma känsla igen, för jag vet allt jävla svetsande som kommer snart. Ja, men det är nästa problem. Nu är det dags för er att fortsätta på söndag istället. Så söndag kör vi vanliga gänget igen. Linus är ledig. Och bara om några sekunder så kommer vi kasta in oss på hur det går för er då. Det gör vi. Så enkelt är det. På YouTube. Ja, på YouTube. It can make you